sockerbagare. Han bor i staden, han bakar kakor mest hela dagen. Han bakar stora, han bakar små, han bakar några. Ja, men det är ju så bra musik, verkligen, jag diggar som tusan. Och vill du fortsätta att lyssna, ja då kan du alltid prenumerera, eller så fortsätter du att lyssna här.